vi går fram till folk, vi filmar dem. Så vi tar. Fan, en puss, säger man. Nej. Jo, nej, vi vill inte ha någonting tillbaka. Vi vill bara ge glädje och mysighet. Nej, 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 det finns inget sånt. Nej, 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 nej. Filma när de tar den. Ja, de tar den hela dagen hem till sig. Filma när de tar den. När de tar den hela dagen hem till dig. Till dig. Till dig. Ska du gå med den? La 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 la. Ska vi kasta den här in i elden? Men, jo, det ska vi göra. Ska se hur det blir. Vi ska kasta den i elden. För att se vad hur det blir. Den filmar nu. Ja, men den lägger den på. Den uppkommar, den lägger den. Ja! Ja! Precis. Nej, inte riktigt. Du har rätt. Den lägger inte upp till online. Det är synd. Det är lite synd. Kom nu! Var är Erik? Där är Erik. Var är flickorna? Där är flickorna. Var är... Alla. Var är jag? Var är jag? Den här kommer att bli ytterst pinsam. Det är roligt att se sig själv lite småfull. För att inte säga helfull. I en rosa liten helikopter ska jag flyga hem. Vad fan? Kolla! Vad hände? Fyra kvar? Nej, det är inte Erik. Det är inte Erik. Du kan inte skylla på din man. Han är mysig! Oh, han är mysig. Det är bara de mörka kvar, konstigt. Ja, då filmar jag över häcken i en rosa helikopter. Ja, då filmar jag hela världen omkring mig i en rosa liten helikopter. Ja, då ser jag filmar jag hela världen runt om omkring mig. In mig. Ta med. Orka. Orka. Alltså ni är. Lägg det runda kring fötterna. Alltså lägg det bara. Lägg det bara. I en rosa liten helikopter. Annars kan det kvitta. Låt oss leva. Annars kan det kvitta. Yeah, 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 yeah. Igen. När du blir stor så hoppas jag att du får skägg. Då hoppas jag att den får skägg. Ja, så sa det skägg! Ja. Snabeln, för den är en liten häst. En liten
har ni. För det är ju dig jag gillar bäst. Det är katolska prästens sång. Ingen rök utan eld. Ja. Vi har bara fyra kvar. Ingen vill ta de här sista. Ja, men snart kommer de att göra. Vänta, vi gör. Vänta, vi gör. Jag har den. Nu vet jag. Så jag måste vara extra rädd. Så. Lägg kappan på en präst. Kappan och kappan. Kappan på en präst. Jag flyger på en navel. Hets. Hej min lilla höst. Vad du är söt, min kära lilla pony. Vad du är söt, min kära lilla häst. Du fattar ingenting, min kära lilla pony. Hej. Sönder dem med alla mina varianter. Jag kan. Jag känner ju bättre. Jag blir inte heller. Mats. Mer sån. Jag vill ha sån körfarbe. Ja, det finns det säkert. Det är så vi gillar. Det är ni. Jag gillar också det. Finns det några regler vad gäller alla din asken? Ja. Man får inte börja på nummer två innan ettan är avklarad. Någon jävla ordning får det vara. Hej okända människa. Smile. 9 minuter.